Lite så faktiskt. Så ser man ser talarna när de ligger med manen in lite, så känner man så att man kanske skulle bli känd. Nej, varför har ni inte självdisciplin då även som djurvårdare? Man tycker att man känner djuren och jobbar med dem ganska länge, att man faktiskt inte får för sig att stoppa in handen.